Andra året på journalistutbildningen är snart slut. Och det har varit en mycket lärorik period med både roliga och jobbiga stunder. Vi är Ädelfors sista men absolut inte första journalistelever som utbildas. Ädelfors folkhögskola startade 1957. Men journalistutbildningen började i mitten av 80-talet som ett tillval som under åren utvecklats till en egen linje som nu tyvärr är slut. De senaste 15 åren har skolan gjort stora satsningar på såväl utrustning som lokaler. Och skolan är nu en av Sveriges största folkhögskolor och har ett gott rykte. För att ni ska få en inblick i hur vi har jobbat så ska ni få se en film om hur utbildningen har sett ut för oss. Och vi börjar här på tidning- och webbredaktionen. Inne på tidningsredaktionen skapar man 14 dagar. Och föregångaren till 14 dagar är skoltidningen Ädelposten. När den lades ner ville eleverna fortsätta göra en tidning och drev för att få igenom det. När Ädelposten stoppades ju av skolledningen av olika anledningar. Och vi som då gick i ettan propsade på att göra en tidning och då gav ledningen med sig. Och då bildades 14 dagar. Tidningen ges ut varannan vecka, vilket kanske låter uppenbart med tanke på namnet. På fredagarna ligger 14 dagar ute på flera ställen i Vetlanda. Eller så, det kanske blivit lite färre ställen nu när frisörerna hotade med att PO-anmäla tidningen. Och nu nekar till att få den liggandes till gästerna. Det blev lite tråkigt för att vi hade lite otur med bildsättningen. Vi var ute och fotograferade olika frisörer i Vetlanda då, och hade med dem på bild 20-tal. Och sen kände de sig utpekade av texten. Det var om att det är många frisörer som klipper svart idag. Och då känner de sig utpekade. I en redaktion finns det olika positioner. Ansvarig utgivare, alltså den som åker på om det är något fel med tidningen. Också den som hamnar i fängelse ifall det skulle behövas. Alltså mannen eller kvinnan som får straffet ifall en reporter ger bort sig. Näst högsta hönset är chefsredaktören. Men vad gör då en chefsredaktör? Ja, först av allt se till att alla är på mötena på morgonen och att alla har saker att göra. Men sen är det även redaktören som bestämmer vad som ska vara i tidningen. Vad platsar där. Är det svårt att vara chefsredaktör? Nej, inte med de personerna som jag har arbetat under mig just nu. Väldigt, alla hjälps till på alla hörn och det känns bra. Det är roligt att vara redaktör. Sen har vi kultur-, sport- och temachefer som också skriver krönikor till varje tidning. Krönikan ska givetvis ha koppling till antingen tidningens tema eller det som man är chef för. Det utses också en nyhetschef som har koll på nyheterna men inte skriver någon krönika. Tidningen görs av journalist tvåorna men börjar redan under våren i ettan tas över av ettorna. Som efter en termin av träning får kunskap om hur en tidning går till att göra och hur man skriver. Det är inte alltid superlätt att skriva en text, för det är mycket att tänka på. Och då är det ju rubrik, bildtexter som det gäller att få folk att förstå att de är viktiga. Kanske till och med viktigare än texten. Och att man skriver intresseväckande ingresser. Det är väl kanske i övrigt att man skriver så att man kan kapa texter bakifrån. Hur går det till att göra en tidning då? Jo, först ska man få tag på någon att intervjua efter man har fått en idé eller tips om vad man ska skriva om. Sen väl ute på intervjun är det väldigt viktigt att man får rätt namn och stavning. Stavar man fel kan personen känna sig kränkt och det vill man inte. När man har tagit sin bild åker man till redaktionen och skriver ihop sin text som sedan ska korrläsas av lärare och klasskompisar så inte stavfel eller andra skavanker finns. När tidningen ska redigeras gör det i InDesign. Här är det inte bara att göra som man vill utan det finns strikta regler som man ska följa. Inga hängande in, inga horungar eller rubrikkrockar. Lite pyssel men när man väl kommit in i det så går det per automatik. När tidningen är klar redigerad ska det bli en pdf av den, sedan skickas den till tryck. Klart! 14 dagar är ju faktiskt inte bara en papperstidning utan den finns också på webben.
Där kan man finna webbfrågor, artiklar, tv-inslag och radioinslag. Webben är ett perfekt ställe att få fram snabba nyheter, till exempel som en trafikolycka som kanske inte platsar i tidningen men man vill rapportera snabbt om. Vi lämnar tidningen och går över till radion istället. Jag befinner mig nu i radiostudion och här inne är det sällan en tyst sekund. Samtalsämnena är blandade och skratten, de är många. Och vid det här mixerbordet som allting styrs ifrån, där finns det många regler och knappar att hålla koll på. Och det är inte alltid så lätt. Men vi ska titta lite närmare på hur det går till under en radiosändning. Du lyssnar på Efterrätt. Du lyssnar på Efterrätt på 106,6 och det här är en sändning från Ädelfors folkhögskola med mig Svensson. Stanna kvar så får ni veta mer efter låten. Emmy Ekman heter jag. Det viktigaste verktyget vi har när det gäller radio är rösten. Det är genom våra röster som vi ska skapa och måla upp för lyssnarna hur något ser ut eller berätta en historia. Var ärlig, var öppen med dig själv, annars funkar det. Vi har ju inriktat oss på mycket praktisk verksamhet. Det vill säga nästan hjälp till självhjälp. Det vill säga ni har fått grunderna och sen så har ni som elever fått jobba vidare med det materialet och det tänket ni har i huvudet. Och sen har vi gått in och justerat och grejat när ni har sänt era radioprogram. Det vill säga det är genom praktiskt lärande. Det går inte. Det finns inga böcker där det står så här gör du ett bra entimmes radioprogram. Du måste prova dig fram, lära dig. Göra det praktiskt helt enkelt. Under radioutbildningen har vi varje måndag solosändningar där vi själva får sätta ihop ett 30 minuter långt radioprogram. Det går bra. Det är väl inte så komplicerat just det här man har suttit här nu ett par gånger. Söker jobb. Det är utmärkt. Det var dåligt med sophämtare i Pajala. Pajala. Vi väljer själva vad programmen ska innehålla och vad som ska diskuteras. Ett körschema bygger vi upp i programmet Digas. Och vi väljer noggrant ut vilken musik som ska spelas. Och inget program är likt det andra. Ja, jag tror jag har blivit accepterad. Men visst, ibland har man ju känt sig lite sådär. Det har varit mycket nya arbetsuppgifter där med budget och scheman. Under varje tisdag mellan klockan 1 och 3 har klassen tillsammans jobbat fram ett 2 timmar långt radioprogram. Det är många personer som är delaktiga med att göra research, boka gäster och redigera inslag som ska passa till programmets innehåll. Våra radiolärare Bengt Grafström och Per-Åke Engström har alltid kul under våra sändningar. Jag kan berätta lite grann om det där vi hörde innan på Hallå. Oj, nu. Ja. Den rösten känner jag igen. Ja, vad kan det vara för konstig röst? Hej, Madeleine Kielman, Mix Megapol i Stockholm. Hej! Hej, Madde. När var det du gick här på Ädelfors folkhögskola? 1826. Och jag var lärare och Per-Åke var lärare. Ja. Ja, jag minns det så väl. Det som många inte vet och definitivt inte ser är hur det egentligen går till under en radiosändning och mycket arbete som ligger bakom. Och hur kul det är med radio. Vi var inne på det innan och jag tänkte att du ska få berätta mer. Vad var det för beslut du gjorde? Ja, jag åt en massa jävla frön och yoghurt. Ja, det är utmärkt. Jag som har läst nyheterna heter Gustav Karlsson. Jag önskar er en fortsatt trevlig dag. Ja, det var det om radioutbildningen här på skolan och nu ska vi gå vidare till någonting som är ännu roligare än radio, nämligen TV. Vi har ju i samband med radio haft ganska mycket TV-utbildning här på skolan och den kameran jag håller i nu, det är exakt en sån modell som filmar det som ni ser på i detta nu. Och vi frågade journalistlinjens förra föreståndare Bo Peter Engkrans om när TV-utbildningen startades. Han startade på försök, var tänkt att det ska vara på försök våren 2003. Men det blev det inte. Jag skrev ut till gamla klasser som har slutat och ville gå en separat tv-utbildning under våren 2003. För det hade under hösten 2002 funderat på att vi måste få in mera
ja, tv och sådana saker in i utbildningen. Men det vart ingenting, vi startade ingenting då, och istället så startade vi på hösten 2003 mer reguljärt som man ser ut idag, lagt in den i själva undervisningen. Och då fick alla lite del av den helt enkelt då, va? Det jag vill lära er är att ni ska bli multikompetenta. Ni ska kunna hantera kameran, ni ska hantera stativet, ni ska hantera tekniken när det gäller att redigera och bygga ihop ett inslag. Och sen givetvis också då berätta nyheten, hitta storyn och göra det på så kort tid som möjligt. Hej och välkommen till Combo News. Flera lärare på Mojärn. Combo News är vårt egna nyhetsprogram som vi sänder en gång varannan vecka. Jonathan är nyhetsuppläsare denna sändningen, och här kommer små snuttar med lite grann av vad vi har gjort. Från den allra första förstudien som man gjorde för ganska många år sedan. Då råkade jag ut för en punktering, men jag lyckades komma fyra ändå. Hur glad är du just nu? Så här. Jul-tv är ett stående inslag i utbildningen, och man kan ju undra vad just jul-tv är. Jonas, vad är jul-tv för någonting? Det är faktiskt enda gången som ni får köra live. Vi bygger upp en studio här på scenen som vi sitter på nu, där ni får sätta ihop en redaktion med redaktör, programledare, skripta, bildproducent, ljudtekniker, kameramän. Och som branschen ser ut idag så är det väldigt mycket digitaliserat, och det är förinspelat och man redigerar ihop nyhetssändningar. Och det har vi också gjort tidigare under hösten, men jul-tvn, då ska allting gå live. Hur upplever du honom? Väldigt bra. Skönt för vår förening att få in en tränare utifrån, tycker jag. För det har varit väldigt mycket personer som har haft i klubben att göra på ett eller annat sätt innan. Nu kommer vi igen med helt ny inblick och ny syn på saker och ting. Och han är helt perfekt jobb för vår trupp, om man säger. Då får ni lära er att samarbeta på ett helt annat sätt. Varje individ, varje roll som ska besättas är jätteviktig för att hela produktionen ska bli av överhuvudtaget. Det är en stor tv-produktion vi gör. 1,5 timme direktsändning. Det var allt för oss på Combo News, och vi ses igen den 4 oktober. På återseende. Och det var allt om själva utbildningen. Men det händer inte bara saker under skoltid, utan även utanför också. Och vissa av oss har bott på skolans internat som ligger här bakom mig. Och hur det ser ut? Ja, vi knackar väl på! Hallå, hallå! Välkommen in till hemmet! Här har vi då dörrarna. Vi har från 11 till 19. Tidigare, förra året, så var det fullt, men detta år så har vi varit lite färre eftersom att det är bara vi som är den sista journalistklassen. Men följ med här, ska ni få se här. Välkommen in till bombnedslaget. Katastrof kallas det för. Ja, kan ju komma in. Välkommen in och beskåda den vackra ordningen vi har här. Massa kläder, du vet, man vet ju aldrig vad man kan ha. En hårtork. High fashion, high tech, den nyaste Oriflame. Sängen, ja du vet. Love is in the air. I alla fall, bra gung. Här har vi toaletten. Det är, ja som sagt, här är det vanliga. Det viktigaste av allt på toaletten, det är intervjuboken. Vi drar oss vidare, vi skiter det här rummet och smäller igen dörren, så ska ni få se resten av hemmet. Varsågoda. Oj, här har vi lite kläder där. Ja. Precis nytvättade underkläder kan man ju filma här. Så kan det se ut här. Hjärtat av hemmet är då det här, vardagsrummet. Så ni kan tända upp så att du kan se. Ni kan se här. Suttit här väldigt många gånger. Det är väldigt sköna stolar. Ja, en stor hörnsoffa och en
Ja, en lite mindre soffa. Ja, nu kommer ni få en chock, ni som ser. Lite frukter, alltid bra näring. Ja, som sagt, det måste man ha. Man måste ha grönsaker och... Min kylskåpshylla har vi här. Ett måste för alla studenter. Ja, jag vet det. Supermycket disk, superskitigt. Men med ett... Och sådär, snabbt gick det! Nu har ni faktiskt hängt där ett väldigt bra tag, så nu kommer jag kicka ut er. Så nu får ni... Välkomna ut, välkomna... Nej, nu får ni komma ut härifrån! Ut med er! Nu räcker det! Nu är det slut! Nu är det slut! Så kan det gå till på skolans internat. Och det var det sista inslaget vi journalistelever gör för Ädelfors folkhögskola. Så nu återstår egentligen bara att säga tack och hej till alla er som tittat på oss och även till våra lärare Emma och Jonas som har hjälpt och lärt oss allt de kan så att vi ska försöka bli så bra videoreportrar som möjligt. Och vem vet, om ett tag så kanske vi ses eller hörs någon annanstans. Hej då!